Ja, låt oss börja med den senaste heta nyheten. Och den handlar om att Delmon Haffo, digital kommunikatör på Moderaterna, har fått sparken innan han har kallat en politisk motståndare för hora. Vi tar och lyssnar på vad han sa. Annika Strandhäll, det var olämpligt. Det var inte okej att skämta om mäns rösträtt. Dra åt helvete, din hora! Ja, panelen, går att tolka det här inlägget, sändningen som gick ut på något sätt? Det var klart och tydligt, tycker jag. Och varje gång jag hör en person säga såna här saker, alltså där de fångar på film, så tänker man, vad har den här personen sagt alla andra gånger det inte är? Ja, visst. Så att det är det som egentligen är det. Det avslöjar ju någon slags grabbig kultur som har tagit över Moderaternas, i alla fall kommunikationsdel av partiet. Det är ju så att man i alla nya miljöer som man befinner sig så känner man ju efter vad gäller här, vad är det för kultur som råder. Och det finns ju en trygghet i när han säger det här på film här. Så att det är ju precis en trygghet, så. Vad menar du med det? Jag menar, om man kommer på en ny arbetsplats och så säger man inte hora om man inte liksom vet att det är okej, eller man har hört andra säga eller något sånt. Utan det finns, eller så har han satt tonen på något sätt. Men också de här skratten efteråt tycker jag är lika besvärande som att han säger det här. Nej, men det är, ja, det här är liksom kulmen också. Nej, men det är verkligen... Nej, men det är kulmen på en kultur eller en stämning som har kommit mycket från moderata kommunikationsdelen. Alltså, de har hetsat varandra, det är killar framför allt som hetsar varandra på Twitter, och att man ska vara vulgär och man ska vara gå på ego. Och vi är många som har sagt ifrån och sagt, ska inte partiet, alltså ska inte någon i högre ledningen reagera snart? För att det är övertramp ständigt och jämt. Ja, fast det är det faktiskt också på andra sidor av politiken. Det är till exempel, titta på Politism som är utsprungen ur Aftonbladet, som är samma kloakhål. Det är det absolut inte. Det går inte att jämföra. Och, jag tycker när vi landar då som i USA, att det blir någon så här, men den andra sidan är lika hemsk. Alltså, men menar du att det här är ett högerfenomen bara? Nej, men jag säger att det har hänt någonting bland några vissa personer inom Moderaterna. Jag säger inte att det finns i hela partiet, utan det är en stämning som, där man har triggat varandra. Det har hänt någonting i den offentliga debatten. Det har hänt någonting med Twitter har gjort någonting med människor. Det har hänt någonting i det samtalet som förs. Och där är det vissa partier och vissa politiska rörelser som är mer representerade än andra. Och Sverigedemokraterna är ju absolut de värsta. Men det finns inom vänstern och det finns inom höger. Det finns alltid inom alla partier. Men man ser ju ett klart samband att det finns en falang inom moderater. Det är liksom män som uttrycker sig kvinnofientligt. De finns som Sverigedemokraterna och finns hos Trump. Det finns ett nära samband, även om det finns också i andra partier. Mm. Det går liksom inte. Men det här att komma ifrån de liknelser, det är liksom... Men det här är samma sätt att säga på det. Men det här uttalandet kom ju också just precis när man har börjat medvetandegöra efter USA-valet att det här hårda tonläget och kanske börjar bli lite konstruktivt. Finns det någonting vi kan göra åt det och så vidare? Finns det det? Ja, det tror jag. Alltså allmän skärpning, så att säga. För det funkar. Men jag måste bara ändå fortsätta säga detta. Jag tycker liksom att det kanske är så att Aftonbladets ledarsida inte kallar folk för horor. Men däremot så Breivik smetar man ner människor som inte tycker som man själv gör titt som tätt. Det finns en rad andra övertramp i debatten där man går på person istället för sak, där man misstänkliggör människor. Det där är en väldigt liberal uppfattning att säga att vänstern är lika hemska. Så jag har väldigt svårt att ta upp exempel. Det är väldigt få som vänstern som hotar hela tiden och försöker och göra det här till ett moderat problem. Och Moderaterna har definitivt problem och det har kommit liksom högt upp i deras eget parti. Men finns det någon anledning att vara självkritisk också från vänsterhåll? Det gör det absolut, och det har vår ledarsida också tagit. Vi var väldigt tidiga nu efter USA-valet att säga, låt oss inte hamna där debatten var i USA. Utan vi har också vår del av självrannsakan, och absolut. Om vi pratar om USA, tycker ni också att det känns som att man vänjer sig så snabbt vid olika... Alltså, i början av amerikanska valdebatten tänkte, vad är det här? Gud, så vulgärt, och det här kan ju aldrig funka. Så plötsligt så blir det del i vardagen. Det är ju en av människans främsta egenskaper och sämsta egenskaper, att man vänjer sig vid allting överhuvudtaget. Så är det. Människor som får väldigt, väldigt illa vänjer sig vid det också.
Men det är ju illa om vi inte reagerar. Men det är bra att vi tar ändå upp det här till diskussion och säger att vi måste skärpa oss. Men det krävs ju mer än så. Det krävs ju också att partierna verkligen liksom städar ut ordentligt alla de personer som inte bara fångas på film. Det här kan ju inte vara någon total nyhet för Moderaterna. Men det var jättebra att Thomas Tobé tog tag i det igår. Men med exemplet i USA så visar ju också att den här typen av retorik fungerar om man vill vinna en viss typ av väljargrupper. Och uppenbarligen så blev Trump till och med president. Alltså, vad kommer man kunna förändra? Tycker folk att det är värt priset så att säga? Ja, och man kan genomskåda det bättre. Men alla säger så här, tänk om Trump kommer till Sverige och Europa. Det är ju precis tvärtom. Det har ju kommit från Europa till Trump. Precis. Vi har ju haft den här retoriken i massa europeiska partier i Sverige. Vad är det som är konstigt att det kommer i USA också? Sen gör man det på amerikanskt sätt, medan vi i Sverige på svenskt sätt. Men det är ju samma ingredienser. Det är invandrarnas fel, det är kvinnor... Alltså det är antifeministerna, det är antipolitiker och alla demokratiska institutioner, det är PK-media och allting. Allt det här är precis samma sak. Varför är vi förvånade? Vi satt ju faktiskt här för 2 veckor sedan och talade om att Trump skulle vinna. Vi var inte särskilt förvånade. Jag tror att vi var ett par stycken här som trodde det. Så att det har ju kommit att 25% av amerikanerna, för det är inte fler, som röstar på Trump. Och Sverige har 20-25% sverigedemokrater. Vad är skillnaden? Vi har ju talat om järnrörseffekten när Sverigedemokrater högt uppsatt i partiet gick omkring och hotade folk med järnrör och sa jävla hora till en kvinna och babbe till Somar Ismail. Alltså vi har ju haft precis samma här. Men det är ju också svårt att vara säker på de här orsakssambanden. Man kan säga så här, det är möjligt att Trump vann tack vare de här plumpa över Trumpen och förenklingarna. Eller det är möjligt att han vann trots dem. Alltså att det är möjligt att han hade med en annan retorik hade han vunnit ändå för att liksom han stod mot Hillary Clinton och vissa misstrodde henne och så vidare. Och jag menar, nu har man också i den här eftervalsanalysen så har man sagt att han syntes mycket mer i sociala medier och han var mer artig. Ja, det var därför. Och vi letar ju liksom efter något sånt där. Varför? Liksom någon tråd att hålla i för att förklara detta som för oss i Sverige, för de flesta av oss i Sverige, är fullständigt obegripligt. Men jag tror att det är liksom mycket, mycket svårare än så. Och det är ju, Anne Applebaum har ju haft väldigt kloka tankar kring vad det är som sker. Och hon pratar ju om det här som en populistisk international, en rörelse som sveper just över nästan hela västvärlden. För att återkomma bara till frågan, vad ska vi göra åt det? Då tror jag verkligen att det krävs att, ja, men som partierna, som Moderaternas partisekreterare igår, att han tog ansvar så att han ska prata med alla de här som flabbade också. Inte bara med Haffo som fick sparken. Och även vi opinionstyckare har ju vårt ansvar för samtalsklimatet, självklart. Så att det handlar om... Tror du att någon av flabbarna kommer få sparken? Nej, inte nu när de har klarat sig, men de borde ju ligga väldigt dåligt till för nästa gång. Men någonstans så är det ju det här gamla talesättet. Alltså demokratin måste vinnas gång på gång. Vi har tagit det för givet trots att vi säger så. Men nu är sådana här självklara saker som fri media, domstolar ute i Europa, fria domstolar. Då är det ju faktiskt hotade på riktigt i länder som Polen, Ungern, Turkiet och så vidare. Man har aldrig kunnat tro för några år sedan bara. Flabbarnas framtid beror nog på i vilken mån man kan identifiera dem eller inte. Mm. Alltså om man inte kan identifiera dem så... Det kan man nog. Obama är på besök hos Angela Merkel och de pratade om många saker. De kommer att prata om NATO idag. Men han talade också i intervjuerna igår kring det här med fake-nyheter på Facebook och Google och så vidare som kommer upp och vilka faror som finns med det. Vad tänker ni om det? Ja, men jag tänker så här, att jag tycker att det är jätteintressant att det finns vissa då som skriver till mig, som säkert skriver till Jonna också, de här som misstror medierna. Mm. Och det tycker jag, det kan förstå att människor, jag tycker inte att de har rätt, men jag tycker att jag kan möjligen förstå det. Men när man då tittar på vad de tror på istället, då blir man ju fullständigt mörkrädd. Så jag tycker att ytterst så handlar det här om källkritik och de här fejknyheterna. Jag tycker att det blir märkligt liksom, att de som visar då en sån skepsis mot det som står i etablerade medier där vi har publicistiska regler för hur vi publicerar saker, hur man då väljer att tro på liksom, några anonyma nyheter som sägs. Google plockade ju bort en nyhet som när folk sökte på who won the popular vote, vem vann omröstningen proportionerligt, så kom det upp en fejknyhet om att Donald Trump hade gjort det. Och så plockade man bort den. Nej, men BuzzFeed kom ju med granskning igår om hur 17 nyheter av 20 som där Trump var omnämnd i valspurten
var fejknyheter. Alltså, det var positiva nyheter om honom och det var 17 av 20 fejknyheter. Så det är klart att det går inte som Mark Zuckerberg, alltså Facebooks vd, att förneka att de här inte har påverkat valet på något sätt. Det är klart de har. Men det, jag tycker att man ska akta sig för att censurera nyheter inom citationstecken. Därför att det blir ju en glidande skala till naturligtvis vinklade nyheter som också ger ett annat budskap. Jag tycker att det viktigaste är att man städar bort allt rasistiskt, allt liksom antifeministiskt, alla de avarterna. Och sen får man helt enkelt göra klart att det här är inte nyheter bara för att det står på Google och Facebook. Men jag vill också invända mot Jonas beskrivning här av att det här har förklarat utgången av Trump. Inte förklarat hela, såklart. Nej, men alltså, för att jag tänker fortfarande, vi måste liksom orka tänka den tanken att det faktiskt är så att amerikanska väljarna har valt Donald Trump för att han är auktoritär, för att han inte kan skilja på den lagstiftande makten och den verkställande makten. Att han har totalitära drag och att det finns en lockelse i detta. Det är besvärligt som liberal att tänka på det. Men så det kan det vara. Bara en kort kommentar här på slutet. Bob Dylan kommer ju inte att ta Nobelpriset. Följetången fortsätter. Ja. Vi späker oss. Ja. Får ni någon känsla? Det var ju inte oväntat. Nej, det var kanske inte. Jag tänker så här. Man kan inte ge pris till Bob Dylan och sen bli besviken på att Bob Dylan beter sig som Bob Dylan. Men det tror jag att de är. Vem är mest besviken i Svenska Akademien, tror du? Ingen aning. Det jag vet inte, men jag tycker att det var lite spektakulärt att ge det till honom överhuvudtaget. Nu vet jag att nu kommer jag få 500 000 män emot mig. Man ska gilla att det var det. Och man ska gilla att han inte kommer hit. Priset också. Det är så du känner? Nej, jag tycker att det är faktiskt... Han skulle säga nej till priset. Inte att han vill ha priset och de här 10 miljoner och så ska han hålla något tal. Ja. Tar man emot priset, då ska man också... Alltså anpassa sig efter de villkor som gäller och komma hit och hämta Vilka pris skulle ni tacka nej till om ni fick dem? Inte något, vi har aldrig fått något pris sen jag slutade med fotbollen. Ja, jag känner lite detsamma, Jonna, du är inte ensam. Sankteriskuppen, nej det gjorde jag faktiskt aldrig. Mest utvisad i Allsvenskan. Det var ju under en period. Och hade det varit något pris hade jag inte kommit och hämtat det. Jo, det hade jag faktiskt. Det hade du, du är som bad guy. Det är ett ganska bra pris. Ja, men det är så länge sedan nu. Ja, det var inget, det var ja, nej, men det är väl det här Leninpriset eller något som jag aldrig ändå skulle få. Så att det, ja. Nej, men jag lite trist är det ändå. Jag tyckte det var kul om Dylan kom hit ändå. Ja, det är klart. Man är ju inte sur på honom. Han har ju rätt att göra vad han vill. Men man vill ju ha någon liten belöning när man ska sitta och glo på det här kalaset. Ja, tvångsmässigt. Han kunde ha suttit och butterat bakom solglasögon, eller hur? Fast bara han satt där bredvid Silvia. Fast bara det, vilken bild. Alltså. Mm, men jag undrar också över det här talet som han ska hålla. Ja, om han verkligen kommer att hålla det, eller om det blir så här... Han kan sjunga en låt bara i rätt till din kamera. Ja, eller så gör han inte det heller, att han inte vill bli styrd på det sättet, och då blir det här, då blir han ju fråntagen priset i efterhand. Jag kan skicka in en gammal video då. Jag vet inte vad de har för nivå. Lite heder att inte hålla det, att vara konsekvent. Tack snälla panelen för era synpunkter. Tack.